Damer och herrar, vi är tillbaka med ännu en börjajakt. Vi befinner oss i Uppsala län och vi ska hem till lite folk och kolla vad de gör vid grillen. Till frånstekpannan, vad vet jag, de kanske airfryar en börja, ingen aning. Vi ska kolla vem som gör den bästa hamburgaren. Jag vill även passa på att säga stort, stort tack till alla som kollar på den här serien och uppskattar den. Det är galen respons hela tiden, så verkligen stort, stort tack. Nu är vi som sagt på episod 10, vi har kommit väldigt, väldigt långt och jag vill att ni kommenterar andra län eller städer jag ska till i nästa avsnitt. För jag läste era kommentarer, tro mig, jag läser. Folk vill att jag samlar alla som har vunnit de här episoderna och tar dem till en final och sen därifrån utser en vinnare. Och det kommer ske. Det kommer. Jag tänker att jag kommer köra 3 städer eller län till efter den här episoden. Och därefter samla ihop alla vinnarna och kanske på något sätt få dem till en och samma plats. Och de får tävla mot varandra där och därifrån utser vi en vinnare av dem alla helt enkelt. Så jag vill att ni skriver i kommentarsfältet och likea varandras kommentarer och vilket län eller stad jag ska till. Så skriv i kommentarerna, jag ser er och jag läser och se till att likea alla kommentarer som jag sa innan. Så om ni tycker att ja, men Örebro, det borde han verkligen dra till, likea den kommentaren då så den kommer högt upp liksom. Och den här videon, den är i samarbete med Burger Store. Jag måste bara säga stort, stort tack för det. Jag tror inte vi kan få det bättre, mer genuint än ett företag som sponsrar med liksom smashers, det är stekbord, det är kryddor, det är burgarfickor, det är allt möjligt. Och de var även med i den förra videon också, så jag måste bara säga stort tack för det. Här har vi ett kit som alla kommer få idag som jag är hem till. Men vi har även ett fetare vinnarkit som vinnaren i den här personen kommer få, som ni kommer få se sen. Jag brukar säga att det finns inga grillväder riktigt, men det är lite mer nice kanske att stå och grilla när det är lite finare väder. Och vad är det nu? Det är april månad, solen börjar träda fram, jag vet det är snö här. Men vad fan, en smasher, ett stekbord, du kanske vill göra lite burgare i sommar. Burger Store har på riktigt allting när det gäller burgare, alltså jag menar verkligen allting. Det här stekbordet som ni ser här, exakt där använde jag i SM när jag tävlade. Ruggigt bra, rostfritt och så vidare. Jag använder den här smashen också om inte jag är helt ute och cyklar. De är massa olika typer av smasher som du ser här. Här har du ett litet jack där så den bara kan bli så där tjock till exempel. Och här har du en som är helt flat liksom. De har massa olika varianter. Som du som kollar behöver en smasher eller stekbord eller burgarfickor, kryddor, som sagt allting. Och vi grillar lite nu under våren mot sommaren. Spana in då Burger Store, lite länk i beskrivningen. Och jag måste även passa på att säga, absolut, de har allting när det gäller burgare och så vidare. Men de är även kompletta för, alltså leverantör för grillar och pizzaugnar, så du hittar allt möjligt där. Det är verkligen, jag brukar gå in där ibland och kolla runt lite. Det är kul, man hittar alltid nya grejer som bara, och just det där finns ju, det där kan vara nice ha. Så spana in det. Och Burger Store fyller faktiskt 2 år nu i april. Och det är ju april nu när vi spelar in där. Så i samband med det så kör de en liten rabatt, 25% rabatt på utvalda produkter från Burger Store. Vi har lite smashers, sån här. Och vi har lite stekbord ifrån Rock Design och lite andra burgarkit helt enkelt. Med koden SAMPE så får ni 25% rabatt på vissa grejer. Ni hittar länk, direktlänk till den rean i beskrivningen. Se till att använda den länken så kommer ni direkt dit helt enkelt. Så med det sagt vill jag bara säga att tusen tack till Burger Store verkligen som sponsrar. Jag har ju sagt i många andra episoder att fan vad det hade varit nice om det klev in någon sponsor till den här videon och liksom kom med såna här grejer. Och Burger Store, jag kan faktiskt inte tänka mig någon annan än dem att vara med i de här videorna. Så jag måste bara säga verkligen genuint stort tack för det. Nu är jag väldigt sugen på att börja. Jag vill kolla vad Uppsala län går för. Nu kör vi igång. Glöm inte tumme upp där. Likea, prenumerera, kommentera mot 400k. Nu kör vi! Nu ska vi hem till en tjej som heter Alicia. Hon skrev den här texten om varför jag skulle komma hem till henne och käka burgare. Det var dressingar och jag tror det var grillat också. Det gillar jag. Det här är frukost nu för mig. Vi är i Uppsala. Det var länge sedan jag käkade en burgare. Nej, det var det inte. Men ni fattar. Länge sedan jag gjorde en hamburgarejakt. Det var i december någon gång. Så vi drar hem till Alicia och kollar vad hon har att bjuda på. Jag är taggad på det. Tjena! Vem är du? Nej, jag ska vara välkommen! Jaha, tjena, tack! Alice heter jag. Ja, Samuel heter jag, tack! Välkommen in! Ja, tackar, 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 tackar! Förklädet är på, du är helt redo alltså! Jag är redo, jag ska bjuda på riktigt feta burgare idag. Åh, jäklar! All right, så det är här det sker? Det är här det sker, det är här magin sker. Här har jag dukat upp lite. Kan du få en liten så här förtitt på det jag kommer bjuda på idag? Uh-huh. Jag är jävligt bra på pasta, men burgare är typ, helt ärligt, också min cup of tea. Alltså, jag är fan bra på det. Kul! Så
Så att jag ska göra en ganska fräsch burgare idag. Så att jag hoppas det smakar bra. Fan, det är... Ja, just det. Det är höns. Du har ju lilla Arnold, eller hur? Ja. Jag har också höns. Jag har fyra. Jag har fem. Okej, är det en tupp där? Jag toppar den där. Nej, det är ingen tupp. Vad coolare. Du får jättegärna gå ut och kika på dem sen. Lätt. Jajamän, vi har haft dem i typ sen sommaren. Ja. De lägger ägg. De lägger ägg varje dag under hela vintern faktiskt. Vad är det för färger på dem? Får man se? Jag tänker att jag ska ge dig ett äggpaket sen. Nej! Som en surprise. Jo! Åh jäklar! Nice. Ja, men det är kul. Ja. Fan vad, det här verkar ju skitkul. Mm. Och du, fan vad mycket grejer du jobbar med här. Ja, men det är det. Jag ska jobba med lite karamelliserad lak. Här steker jag burgaren. Och den här var liksom en extra stekpanna. Ja. Jag skulle behöva den liksom. Okej. Okay. Men grymt. Ja. Nej, alltså, det här är ju skitkul. Fan, ja. Värsta jävla proffsiga sättet här. Ja, men fan vad nice att ha. Men jag går och gömmer mig som jag brukar göra. Ja, jag går och degar. Det är bara att kolla runt, slå dig ner i vardagsrummet. Ja, eller vad ja. Ja, men det låter dumt. Så ja. Kör hårt. Lycka till. Tack, vi kör nu. Yes. Tjena, jag heter Alicia Sixtensson. Jag bor här i Uppsala. Här har jag bott i stort sett hela mitt liv. Jag har bott ett år i Spanien. Men idag så kommer Sampe hit och jag ska laga burgare åt honom. Han brukar oftast få smaka på ganska liksom grisiga, feta, goda burgare. Och det här är också en jävligt bra burgare. Lite grisig men samtidigt lite fräschare. Jag tror aldrig han har smakat den här sortens burgare förut. Så det ska bli spännande att se vad han tycker. Jag tänkte börja med pico de gallo. Det är nämligen huvudingrediensen i den här burgaren. Det här är något som jag börjar en väldigt fräsch i min smak. Så att jag börjar med att dra bort skälkarna på koriandern. Tvätta händerna först såklart. Och sen ska jag hacka ner den. Och blanda den med tomat och avokado. Och i det kommer jag köra i lite lime och lite salt. Oftast i en pico de gallo brukar man ha rödlök. Men jag kommer köra en annan typ av lök i den här burgaren. Så jag hoppar av rödlöken i pico de gallo. För jag tycker den ger en lite för stark smak. Nämligen. Men vi får se vad Sampe tycker. Det här blir nog bra. Och så har vi avokadon. Ska vi också slänga ner. Med den. Sådär. Så att det jag brukar göra nu det är att jag först delar jag avokadon. Kör så. I liksom ja men alltså typ 1 centimeters kubar. När du har delat avokadon så tar du skeden. Och så gröper du ur allt. Och så ner i mixen. Personligen är det här en favorit. För att man kör typ 50-50. Nu har vi avokado, tomat och koriander. Så vi ska gå i med lite lime. Sådär. Se till att pressa ut all juice. Efter limen ska vi gå i med lite salt. Jag saltar heller fan mycket fall lite om jag ska vara ärlig. Och så ska vi blanda. Nu är pico de gallo färdig och då ska vi hoppa på karamelliserad laken. Så det jag har gjort är att lägga den i vatten för att det inte ska dofta för mycket i kylskåpet. Och så silar vi den. Sen ska jag gå i med lite smör. Det är bra att börja med laken därför att den tar längst tid. Så att när laken är klar så kan man i stort sett börja smasha burgarna och slå ihop burgaren. Alltså jag vet inte. Fett inte gott liksom. Svärva. Så att vi kör i rätt mycket smör. Sådär någonting. Och så låter vi det smälta ner. Sen sänker jag 2 grader.
Förutom pico de gallo ska vi göra en till sås. Och den här är också dunder. De flesta burgarna brukar innehålla mayo. Men det gör inte den här. Det har inte samma veta. Det får man avgöra sen själv liksom, om man känner smaken eller inte. Så det man behöver till den, det är turkisk yoghurt, jalapeno och sist men inte minst saltgurka. Jag börjar med den turkiska yoghurten. Den är väldigt krämig och god. Det är ett ganska bra komplement till majonnäs. Det jag gillar är att röra runt i yoghurten lite först så att den blir lite slät och fin. Och så är det dags att gå in med saltgurkan. Det brukar jag då, det är att dela i några bitar sådär. Och sen så ser man till att få bitarna liksom... Man ska känna att att det är saltgurka i såsen. Och det är gärna bra om det är lite krispigt. Så att jag brukar göra bitarna lite så här lagom stora. Då slänger vi i saltgurkan här i såsen. Man kan röra om lite när man slänger i gurkan för att det inte ska bli för mycket sen. Och då är det dags för jalapenon. Så det man gör, det är att man först sköljer av den. Då kör jag i en halv jalapeno i såsen. Även där gillar jag när man känner liksom att det är bitar av jalapeno. Den ska inte heller vara för smått hackad. För att jag tycker dels det blir för starkt då. Och sen kör man ner den i ungefär sådana här bitar. Då kör ni det i såsen, det också. Fånga upp dem med kniven, ner i såsen. Och det som fattas nu, det är salt. Våga salta. För det blir mycket bättre då. Och den hemliga ingrediensen. Vinäger. Så i med lite vinäger. Ungefär sådär. Så rör vi om det här. Och så ser vi hur det smakar helt enkelt. Ja men det är bra så. Den är klar. Vi slänger in den i kylskåpet. Jag tar ut cheddarosten för snart blir det dags att börja steka. Så nu börjar karamelliserade löken ta sig lite. Den har blivit lite bränd, men det ska nog gå bra ändå. Muskvadsocker, ljus muskvadsocker. Det här ger liksom det lilla extra till löken. Så det jag brukar göra är att bara slänga på lite, så här. Så där någonting, det ska inte bli för kött. Slå sönder klumparna, så där. Då slänger vi på locket igen. Och så låter vi det stå i ungefär 5-7 minuter till. Nu är alla såser klara till burgaren. Det som fattas är att steka själva pucken och slänga på lite ost. Och göra klart hamburgaren. Vi ska rosta brödet lite. Men det får ske när karamelliserade löken är färdig. Jag tänkte, jag fyller 18 år idag. Så att jag frågade Sampe om jag kunde bjuda på en liten drink. Och jag visst svarade han. Så att jag tänker att vi ska blanda ihop den nu. Det jag ska göra, det är en... Jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Men... Det heter caipirinha, tror jag. Så det man behöver det är rådsocker, lime eller citron liksom. Jag kör på lime, då tycker det blir lite godare. Sen har man i lite cachaca och slutligen is. Vi tar ut rikligt med is, som sagt, heller för mycket än för lite. Så jag slänger först i lite is i den här bunken, då jag inte har någon riktig shaker. Vi pressar först ur all juice, oj. Sen slänger vi i limen. Och sen behöver vi rådsockret. Och det här gör drinken riktigt god. En. Och så två. På med locket. Och så... grejen med en caipirinha är att jag tror att man ska ha krossad is. Men tyvärr har jag som sagt inte en bra shaker för att krossa den så ordentligt. Nu ser det ut något sånt där. Kanske inte jättefräscht, men tror mig, det kommer smaka bra. Och så, oj, sirapen av själva blandningen som vi har gjort. Och så kan man slänga i en lime. Den var lite svår att få upp, så vi kör på med den. Det här är cachaca. Så där någonting va. I med den. Så. Det kan bli fräscht om man toppar med lite kolsyrat vatten. Toppen. Och vi avslutar med lite, lite socker. Sådär. Så, då har vi en Alicia caipirinha. Får se vad Sampa tycker. Jag visste att Sampa hade höns. Så jag tänkte, det var kul om man fick komma hit och liksom... Ja, men det här är ju... Fan, nice. Ja. Ja, men vi kliver in här i grottan. Ett inka ägg. Vid den här tiden brukar de ha lagt 5 ägg. Men... Men vänta, vad är det här för fem? Det här är inte... blått. Det är svinkort. Åh, jäklar. Ser man det tydligt, eller? Ja.
Det är ljusblått. Den här var ju svincool. Ja, tycker du det? Ja. Det var brorsan som förra året bestämde sig för att han fick ett dryck och så byggde han ett hönshus. Tror du blir rädda ifall jag bär upp dem? Nej, kör. Pickan. Vem ska jag välja liksom? Den som är snällast, alltså så här, plocka upp den vita. Hon är liksom skygg för att, eller kör vem du vill, men alltså. Det där är blomma. Aj. Nej, vet du vad rädda för mig? Jag var ju på en sån här burgargrej någon gång, lite högre upp i landet, jag kommer inte ihåg vart det var. Och så var det någon som hade höns, och jag höll in hana i den videon. Okej. Okay. Ja, men snyggt, Sampe. Man märker att du har höns. Nej, men jag tar den lilla rackarna. Ta den lilla, ja, men hon är satt. Ja, men snyggt, Sampe. Här har vi den. Där har vi lilla blomman. Och vad lite, hon väger ingenting. Det är hon som lägger de här blå äggen. Har du någon som har det där nu? Det är hon, ja. Men du är rädd för mig, va, kingen? Ja. Nej, men fan vad roligt. Men vi går in igen då. Absolut. Nice. Det. Jag nämnde aldrig riktigt intot där, men börjatischarna är på. Jag säger alltid det i början. Liksom. Det är oavsett väder, det kan vara 35 grader sol eller 10 minus. När vi var i Luleå, 26 minus. Tischan är alltid på. Nu är den karamelliserade laken klar. Jag föredrar att slänga in bröden i ugnen för att jag tycker att de blir lite luftigare då. När man steker dem tycker jag att de kan liksom krympa ihop. Så att vi delar dem i hälften. Släng in dem så här. Snyggt. Och medans bröden rostas så ska jag steka hamburgaren. Så jag slänger på plattan på högsta värme. Så här har vi högerspärsen. Jag kombinerar lite solrosolja med smör. Så vi tar en så här enkel gårdskola. Släng i den. Blanda båda de här. Jag har ingen smasher, så jag ska smasha med en vanlig kastrull och bakplåtspapper. Nu har plattan värms lite, så vi tar en puck, 90 grams puck. Vi värmer på den lite. Det ska vara dubbelpuck, så att vi slänger i två samtidigt. Kul med lite frukost här. Alicia verkar kunna matlagning och älskar det. Så det blir kul. Det luktar väldigt gott och jag har hört henne snacka om allt möjligt nu. Så men det känns bra. Helt att jag säger alltid det känns bra och så vidare. Men det är kul. Men hittills, jag måste bara säga att det är bra. Jag gillar det. Det är kul. Det är vackert. Det är fint väder. Solen skiner, men det är snö, jag vet. Mitt mål är att den här ska se god ut och den ska smaka riktigt bra helt enkelt. Så det jag gör är att i botten så ligger i den här gurk, jalapeno typ av såsen. Burgarna är klara, så nu är det bara dags att börja bygga helt enkelt. Där har Sampe en Alicias pico de gallo. Varsågod. Tack. Se vad du tycker. Alltså det luktar allt möjligt här. Gott. Det är så. Gott. Ja, men fan vad härligt. Fan härligt. Och så har vi en liten drink till. En caipirinha. Se vad du tycker om den. Okej. Okay. Jag har ju gått hit så jag ska fortsätta vandra idag. Härligt. Så det inte vara orolig liksom. Men den här var trevlig. Det är så. Den här var trevlig. Fan, ja, men det här gillar jag. Alltså, jag har så mycket frågetecken. Vad har vi här? Nu får du ju... Så i botten så har vi en typ av sås som innehåller jalapeno, saltgurka och turkisk yoghurt samt lite vinäger och salt. Sen har vi dubbelpuck av havregrynsfärs, en jättegod cheddarost från Garant som jag nyligen testat. Okej. Sen har jag slängt på lite karamelliserad lök, stekt den med lite muskvadsocker, ljus muskvadsocker. Ja. Och på toppen finns det en god och fräsch pico de gallo. Okej. Så jag hoppas det smakar. Ja, men det gör det nog. Underbar. Vi hugger i, alltså jag är hungrig, alltså det här är bra. Oh, jävlar, det luktar gott alltså. Underbart. Det var nice. Det var riktigt bra. Det är härligt att vara. Jävlar vad de bara josar sig alltså. Ja. Du måste klämma i den snabbt alltså, annars blir det en fet gegga. Tomater, lite avokado, det är... Okej. Ja, jag hugger i, alltså det här, jag kör vidare.
Så har jag rostat den i ugnen för att jag tycker den blir lite luftigare då. Jag hörde det med brödet. Nice faktiskt. Jag har aldrig hört någon som gör det alltså. Okej, det var något nytt. Spännande. Jag menar rosta ett bröd i ugnen, eller vad säger man, rosta? Det kanske man ja, men jag vet inte. Nej, men det blir en knaprig yta ändå. Så att jag tycker den kan bli lite liksom kompakt när man steker den i kastrullen. Alltså det här låter sjukt att säga. Det här kommer ju oftast inte från min mun när jag säger så här, men det var nice med grönsaker. Ja. Det är kaninmaten, ja, men kaninmaten var typ nice alltså. Det här är bra. Är du nöjd med resultatet? Alltså personligen när jag smakade den här början innan så tycker jag att den är riktigt nice. Alltså kremisellöken var riktigt nice. Är det så? Ja, den var väldigt bra. Vad härligt att höra alltså. Ja. Vad tyckte du om såsen där i botten då? Jo, men jag gillar den. Den är bra. Alltså det var ju en smakbomb. Alltså det är en tugga och man får, det är mycket grejer liksom att ta in liksom. Men jag gillar det. Yes, nu smakar Sampe min burgare. Och personligen tycker jag att det är en riktigt nice burgare. Den är fräsch, jag tycker den omfattar många smaker. Surt, salt, sött. Dock så har jag haft lite svårt med stekytan. Men jag tror ändå jag fick till den. Jag tror Sampe tyckte burgaren var bra. Jag är inte helt hundra, men det såg ändå ut som att han tyckte det var gott. Nu är tuppen igång, eller hönan ska man säga. Alicia, din burgare var, den var bra. Och jag gillar den. Det är grönsaker, så jag aldrig skulle säga att grönsaker var nice på en burgare. Alltså, nej men ärligt talat, jag gillar att hon gjorde allt själv, som det verkar som. Och inte liksom färdiga sås och så vidare. Jag tyckte hon gjorde det faktiskt jävligt bra och det var gott på riktigt. Jag gillar det, var massor olika grejer. Det var en smakbomb och jag diggar det. Sen absolut, man kan få bättre, eller få till stekytan mycket bättre. Och overall, alltså 100% ätbar burgare. Och jag käkade upp hela, ni såg det, det var ingen konstighet alls. Så det är ändå en tumme upp från mig. Ingen superlike, men en tumme upp. Jag har en liten utmaning hos Sampe. Jag har hört att han är ganska stark, så att jag tänkte utmana honom på armbrytning. Vinner du får du en liten överraskning. Okay. Förlorar du så kanske du får ett tröstpris. Vinner jag, vad får jag då? Men du får ett pris faktiskt. Så är det. Så det är det, ja. Okej, okay, okej. Okay. All right. Ja, men vi kör då. Ja. Okej, okay. Du räknar ner. Ja, 3, 2, 1. Hon är ändå stark. Jag ska inte ljuga. Plojar du nu, Alicia? Nej. Alltså jag håller emot. Jag kan ju köra liksom på riktigt om du vill. Kör. Ja. Bra match. Tack. Okej. Då ska Sampe få sitt pris. Okej, okay, yes. Det var typ lite väntat, men... Yes! Okej. Åh, jävlar! Ägg från våra höns! Okej. Jag har ju inte tillräckligt med ägg hemma, men... Åh, jäklar. Men det är kul med lite olika färger. Ja, men det är det verkligen. Okej, men du, jag tackar Bocke så mycket för det här. Ja, tusen tack. Jag en god omelett eller någonting. Det kommer jag göra. Och jag har en liten liksom tack för att jag fick vara här till dig också. Okej. Vänta här, jag kommer tillbaka. Åh, jäklar. Nämnde att du fyller år. Jag fyller 18 idag. 18, din stor dag. Stort grattis för det. Varsågod. Det här är en present från Burger Store. Ej, vad sjukt. Och jag hörde innan när du skulle smasha. Du bara, fan. Jag är ingen smasher, så jag antar att du kör den här liksom. Ja. Så vi kan öppna upp paketet och kolla. Vad nice! Shit, tack Sampe. Oh shit, alltså det var inte ett lätt paket. Vi ska dra kniven här, ska vi se. Stekbord, lock, smasher, skrapa och burgerfickor. Alltså det här är en keps också. En kepa. Då får man säga så här. Två kepor. Ja, där. Snyggt. Tack, snyggt. Inga problem. Okej. Jag tror en tisha också. En tisha dessutom. Får se. Där, nice. Oh, men den här är ju grym. Alltså verkligen. Då är stekbord också. Det är ju perfekt. Alltså den här behöver jag. Alltså då hade början varit 11 av 10 alltså. Men smasher. Ja, men det här blir grymt. Det här var asgrymt. Vad har vi här då? Jag vet inte ens själv. Det kan vara en stekspade, kan det vara så? Man kör ju spackelspaden faktiskt. Men det där, alltså för att få den perfekta ytan. Alltså verkligen, du vill liksom få med hela ytan på början. Då är den där perfekt för att skrapa. Det låter sjukt, men en spackelspade är... Ja, men kika på det här hörni. Trevligt alltså. Och sen har vi ett stekbord där i bakom. Ja, också. Men alltså det här var ju en dunder födelsedag. Massa extra presenter alltså. Ja, men det är kul. Nice. Och här har vi en sån här... Då har du ett lock. Oj, perfekt. Nu kan jag grilla. Men du lägger bara den på grillen. Alltså, ja. Så blir den där varm som fan. Och sen bara kör man. Nice. Och den där tål värme, så det är bara att köra alltså. Det är bara att asa på liksom. Jag använde, jag tror det var exakt den här på SM. Uff, du hade den där du körde. Fjärde plats. Ja, då tar vi första plats nästa år. Okej, all right. Okay. Det är alltid en winner chicken dinner i varje avsnitt. Så jag hör av mig.
Jag hoppas jag får höra från dig alltså. Ja, och om det är en vinst, då är det ännu en till present. Det är så! Kom ihåg, jag fyller 18! Ja, du fyller 18. Ja, just det. Fan, jag kommer få höra till. Ja. Jag fyller 18. Men tack Sampe! Tack för att du var här! Tack själv! Nu ska vi hem till en grabb som heter Kasper, och här är det många som har skrivit att jag just ska till honom. Mycket vänner och kära och bekanta och allt möjligt. Och han har även skrivit själv till mig, jag tror det är 4 års tid. Han skickar bilder, videos och skrivit liksom: Sampe, kolla på min burgare här, kolla stekytan. Om du någon gång kommer till Uppsala, då måste du dra hem till mig och käka burgare. Så Kasper, jag är på väg hem till dig nu och jag har höga förhoppningar. Ja, då var vi äntligen framme. Förut var det frukost, nu är det lunch. Vi är fan mitt ute i Ingers. Tjena mannen! Ja. Är det bra? Ja, själv då. Gör du bra, Kasper? Ja, ja exakt. Ja, okej, all right. Jag glider på då. Ja, det är bara att komma in alltså. Ja, gasolen var i slut så jag fick ju steka på plättjärnet. Okej, och jäklar! Ja, men det är nice. Och jävlar, jag ser ju, du har ju den här, Burger Store. Den här videon är faktiskt med Burger Store. Ja, jäklar. Så det är schysst. Är det bara börja eller? Ja, men alltså, ja men verkligen. Jag vill bara, fan vad mysigt liksom. Ja. Kök och det här vi jobbar. Får jag bara, jag har alltid velat ha en sån här rackare. Är det här till för att grilla brödet? Nej, jag kommer bara smälta osten här. Jag har ingen kupol. Ja, okej. Hur funkar det här? Det är bara... Alltså det där vill jag ha. All right. Men utan att förklara för mycket, vad liksom... Det var ju extremt mycket polare till dig som skrev att jag borde dra hit. Ja. Är det burgarfest här på sommaren eller vad händer? Nej, men liksom? Alltså vi brukar alltid börja här hemma. Ja. Oftast här hemma i alla fall. Och då är det så, du som är kocken? Ja, då är det jag som gör det. De dricker nocco till. Ja, okej. Okay. All right. Ja. Men vad var det de nu då? De är här inne i vardagsrummet. Ja, de är här. Okej. Okay. Ja, men jag får ju gå och säga tja kanske. Exakt. Tjena boys! Tjena! Tja, Samuel, tja! Samuel, tjena, tja! Samuel, tja, tja! Samuel, tjo! Ja, jävlar, sitter de och njuter? Ja. Okej. Jag har en bra börja på riktigt, eller är det bara... Nej, alltså... Den är bra. Jag är lite nervös att jag snackar upp för mycket. Har du snackat upp för mycket? Ja, nästan. Okej. Ja, men det är bra. Då sänks mina förväntningar, liksom. Men det här är ju önskigt. Danske. Ja, okej. Ja, men jag ser det. Han har en börja smash. Det säger ganska mycket liksom. Jag går och gömmer mig lite då, som vanligt. Så får du bara göra din grej och skina liksom. Exakt. Fan, jag skulle dock ändå vilja bara veta någon liten smygdetalj liksom. Eller det kanske är dumt. Ja, men jag kan säga att det är en simpel börja ändå. Ja, det är en simpel börja. Ja. Så det är inte så jävla mycket grejer på. Det är bara låta köttet tala liksom. Okej, låta köttet tala. All right. Det är någon nice köttbit kanske. Ja, och sen... Jag gillar köket som fan alltså. Riktigt nice. Nej, nu har jag gaggat för mycket. Du, kör hårt. Jag går och dricker lite nocco med grabbarna så länge. Ja, gör det. Bra. Ja, tja, jag heter Kasper och jag är 18 år. Bor i Rasbo, en bit utanför Uppsala. Så vi ska göra burgare ikväll till Sampe. Och det ska bli skitnice. Nej, men nu ska vi göra karamelliserade löken. Och jag hackar upp den ganska tunn, tänker jag. Så att det går lite fortare. Och sen så häller vi socker och kokar, eller inte kokar den direkt. Då får den inte direkt någon färg tycker jag. Så vi bara slänger ner den i stekpannan och bland oljan och det. Så nu ska vi göra puckarna till burgaren. Ja, här har vi ett högrevkött som och så är det en kappad från en ryggbiff. Man får ta lite vad man har tycker jag. Då är det bara att dela upp dem så här och sen väga dem. Jag tänker ungefär 90 grammare. Eftersom att jag ska ha dubbelpuckar. För annars kan det oftast bli ganska mycket. Känner jag. Här har vi burgarna. Mycket fett i. Och nu tänkte jag att vi hackar upp saltgurkan som jag ska lägga på burgaren. Alltså den är inte så, den är ganska enkel burgaren ändå, så det är inte så mastigt. Så. Och så bara skivar jag upp den här så här. Jag har ju karamelliserad löken
och sen så kör jag saltgurkan över den. Jag tycker det ger bra smak till den och sen jag vill inte göra för all komplicerad burgare heller. Jag vill låta köttet tala och liksom och brödet. Och sen kör jag ju Martins bröd, skulle jag säga är det bästa brödet faktiskt. Skulle jag säga. Nu häller jag i vatten i vätre så att den bara ska binda lite lätt på. Så att det inte klibbar ihop för det, alltså, man ser ju här vattnet reducerar ju då blir den lite så alltså, mer karamelliserad sen. Så att det inte binder sig. För man vill inte ha en boll bara med karamelliserade löken. Så. Ja, nu är det bara den här som ska stå och bara koka till sig. Och så kan vi ju rosta bröden också. Tjena! Tänkte att jag kliver ut och tjuvkikar lite. Martin? Yes. Kul. Oh my god! Vad i hela fridens namn? Vad är det för fett? Det är vet du, en kappa från en ryggbiff. Det här gör en bra stekyta. Ja. Och vi har någon karamelliserad lök här ser jag. Ja, exakt. Oh, du kör taljen också. Ja, exakt. Smärsar i talg. Ja. Du är ju duktig på riktigt. Det här är inget skämt. Ja, okej. Nej, men du, det här ser nice ut. Jag ska inte kolla för mycket, men... Nej. Det är snart dags att börja smasha faktiskt, skulle jag säga. Bakplåtspapper, så att det inte fastnar i smashen. Det har varit många gånger när man har smashat utan, liksom, så bara fastnar jag, så börjar jag följa med i. Nej, alltså det här kan ju vara en av de finare köttdetaljerna liksom jag har sett. Alltså den här fettklumpen låter ju sjukt, men jag hade nästan velat käka en rå. Så jag tror kött har de. Jag såg någon sås, jag vet inte om det är någon chipotle mayo eller chili mayo. Det går alltid hem, jag vet inte om det var det då. Kul med Martins bröd där. Det doftar extremt, extremt gott här. Men jag har inte sett så jättemycket, så det ska bli väldigt, väldigt intressant här. Yes, här har vi den. Okej. Okay. Ah, den där ytan är inte dålig. Nej, men det är ju fettet från... Jäklar. Ah, nu vill jag höra. Vad har vi här? Vad är det vi ser här? Nej, men det är Martinsbrödet som jag har rostat. Som är chili mayo. Mm. Det är ju, vet du, Emmy Burgers i USA ju. Åh, Emmy Burgers? Ja, det är den. Jag har försökt efterlikna den så mycket. Nej, vad sjukt. Ja. Den såsen? Ja, så brorsan har ju hittat receptet så jag har gjort den. Nej, vad sjukt. Ja. Jäklar! Ja, och sen så har vi ju två puckar med... Jag körde en vitlagrad och en var cheddarost. Ja, okej. Okay. Och sen så har vi ju karamelliserad lök och lite gurk... Eller så här, vad heter det? Saltgurka på. Okej, okay. Det här blir nog nice. Ja. Det här kan ju inte vara dåligt. Alltså det är omöjligt. Ja, jag hoppas att den smakar bra. Ja, alltså jag är ju alltid hungrig och sugen på burgare. Det här är ju då lunch för min del. Så det här blir nog nice. Nu kör vi. Crustet och det mjuka brödet. Det här var jävligt gott alltså.
det här är nice. Är det här liksom din go-to-burgare liksom? Om du ska göra det bästa, det här är det liksom. Ja, alltså jag tänkte hålla det så simpelt som möjligt bara. Ja. Jag tycker många slänger på ganska mycket, alltså bara slänger på massa saker. Men jag tänkte, när du sa att du skulle göra en simpel burgare, ja. Jag trodde du skulle köra bara majo och kött och typ ost och typ... Ja. Det var typ det jag tänkte, ja. Men det här var ju ändå... Ja, men det här är ju Emily-såsen och det här är inte en simpel börja så tycker jag. Men det är som du säger, det är inte för mycket grejer. Nej. Det är perfekt mängd med grejer. Det låter liksom köttet talar som att det var... Är det 90 grams pucka eller? Ja, 290 gram. Mm. Mm. Jag körde ju, jag testade i början igår, då körde jag en 90 grammare. Mm. Då tyckte jag, nej, det är nog bäst att köra två för... Mm. 100% två puckar. Mm. Alla de här smakerna är jävligt bra att kombinera. Ja. Jag måste säga det. Det här var alltså riktigt jävla nice. Och det var inte ens en grill du körde på. Nej, exakt. Nej. Det var som att käka godis. Jävligt, jävligt bra. Ja. Nej, alltså de här smakerna. Ja. Inget ljug, inget krydd, ingenting. Det här var banger, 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 banger. Tack för mig. Han verkade gilla den och jag tycker jag kunde haft lite mer sås på den. Men annars var den skitbra faktiskt. Och sen jag fick till bra yta och jag hade lagom med karamelliserad lök. Och jag tyckte den blev, jag är riktigt nöjd faktiskt. Ingen caps. No cap. Smakerna. Ärligt talat nu, smakerna, det här var något av det bättre. Jag har smakat på en burgare, alltså fått på smakerna. Jag vågar nästan säga topp 5. Alltså smakerna, ärligt talat. Sen burgaren i helhet, vet jag inte om det är en topp 5 jag säkert. Kanske, kanske inte, I don't know. Det är högt upp på topplistan. Han, Kasper där, han vet vad han gör. Det kändes proffsigt och det smakade proffsigt och det var jävligt gott. Jag har faktiskt ingenting att säga emot. Det här var topp. Det var som jag sa innan, godis. Du? Ja. Tack som fan, ja, alltså tack verkligen. Tack för att du ville komma. Ja, nej, men det är ett nöje att få vara här. Så jag... Ja, men vet, du kanske... Eller kanske jag som är börjar till dig nästa gång. Ja, exakt, exakt. Vi vet aldrig. Nej. Men jag har en liten grej här. Ett tack liksom. Ja. Och jag såg ju innan att du hade lite grejer från Burger Store där. Ja. Så varför inte en till låda liksom. Oh, shit. Så här har du lite gott och blandat. Du kan se på bilden där. Det är ett stekbord. Ja. Det är ett lock. Ett lock, ja. Exakt. En smasher, ja. Burgarfickor, ja. En skrapa och lite gott och blandat. Caps och merch lite grejer. Oh, shit. Så det blir nog grymt. Ja, tack. Så får du göra lite burgare. Inga problem. Och är det så nu att du är den bästa liksom, i den här episoden, då gömmer det sig ett större paket där under. Då kommer jag tillbaka igen hit. Så Kasper, tack som fan. Ja, detsamma. Tack. Jävligt kul. Tack som fan. Nu ska vi döma till en grabb som heter Robin. Och den här grabben har också skickat massa bilder på Insta DM och visat hur hans burgare som har gjort tidigare ser ut. Och jag måste bara säga det. Alltså crustet på de burgarna, hur de burgarna ser ut. Jag vet inte om man har dragit upp strukturen där i Instagram eller någon redigering. Men de ser helt, alltså helt brutalt ut. Så jag är jävligt taggad på det här. Jag är sugen, jag är fortfarande hungrig. Jag är taggad. Gud, taggad. Tjena mannen! Tjena! Är det bra? Trevligt. Ja, det är bra. Ja. Trevligt. Kul. Jag stiger väl på här då? Ja, stig på. Kom in, det är katter här. Ja, katter, tjena. Billy och Mango. Är det Billy? Ja. Tjena Billy. Alltså grejen är, katter, de gillar jag och de gillar mig. Ja. Men hundar, jag och hundar alltså, vi är inte bra kemi alltså. Ja, jag förstår. Jag gillar hundar egentligen, det här är ju tjejen som tycker om det här då. Okej. Okay. De funkar, de är roliga. Ja, fina. Vi kan ju kolla lite. Jag kommer inte säga någonting, men... Okej, okay. All right. Gjutjärn, det är nice. Inoljad och fin. Ja, det här tycker jag är väldigt intressant. Ja. Det är ju liksom chili cheese, antar jag att det är. Ja. Om du har tänkt att lägga det på en burgare, I don't know. Det kan vara nice, det kan vara jävligt nice. Ja. Jäklar, du har ju visat lite bilder där på det du har gjort. Ja. Jag tyckte det liknade lite funky chicken, om du tycker det. Ja, jag har inte smakat det, men jag har hört att de smakar jävligt bra. Så det är ändå rätt taggad på det alltså. Så det ska bli nice. Jag önskar jag kan vara på deras nivå. Jag tror inte det, men vi får se. Ja, vi får se. Mm. Är det högreven eller vad är det vi ser? Det här är köttblandning från Salahallen. Så det är högrev och springa med jättelite talg i. Okej. Okay. Så det är inblandat talg i det. All right. Inga jävla färdigköpta ICA. Nej, det där är bra. Det här är bra. Alltså det är det. Vi börjar se den här seriens gång nu. Folk börjar använda sig av bättre köttdetaljer och allt vad det är. Det är kul. Grabben av oss tidigare, han hade, alltså jag vet inte hur mycket fett det var på den pucken. Oh, alltså halva pucken var vit. Ah, okay. Alltså, men det var ju nice. Var den god eller? Den var faktiskt, den var riktigt god. Men du, kör hårt, lycka till. Jag går iväg och gör mig så får du bara göra magi helt enkelt. Yes, jag fixar det. Tjena, mitt namn är Rodin, bor i Uppsala, 23 år gammal, jobbar som arbetsledare i solcellsbranschen och gillar att laga burgare på fritiden. Det här tror jag inte har sett någon video på. Det här är bara som en side. Jag vet att
många inte kör sides, men jag tycker bara det är trevligt. Sen vet jag inte om Samper ratar dem heller. Men det är, jag tycker det är trevligt. Någonting extra bara. Sen behöver man inte rata det, det är bara nice tycker jag. Så, dammar i den där. Förbereder brödet, grunden. Och de här då, testade jag i Miami. Det är från Kuba. Där lägger de så här frittas på början kallas det. Det är så här supertunna potatisar. Det smakar inte supermycket. Men jag tycker att det tillförde liksom asnice crunch. Det var bara skitnice. Så de dammar man bara i så här då. Det här är bara vanlig potatis. Alltså, slicead jävligt tunt. Den här är nyss skaffad, så jag vet inte. Nej, jag tyckte det var trevligt. Jag var på Rib House i Västerås och de hade sån här typ. Det var så jävla trevligt att käka dem tycker jag. Så. Slänger i lite chili cheese. Den där idén fick jag från Challes Burger. Så Challes Burger shoutout. Jag vet att Sampe gillar dubbelpuckar. Men jag tror fan han kommer digga singelpuck också. Alltså. Det är en ganska mastig en. Det här är typ 120 gram. Så jag tror att det kommer bli bra. Det kommer bli bra stekigt på den. Jag testade den innan idag faktiskt. Så det var dönder. Börja få lite yta. Det kommer hamna i botten alltså. Det är silverlök det här. Ingen picklad, ingen speciellt, bara finhackad. Så det kommer hamna i botten med min hemmagjorda sås. Som, ja, den är inte superhemlig. Så om ni vill veta vad det är så är det bara att fråga. Den är inte superkomplicerad, men den är svingod. Och den idén fick jag från Burger Dudes. Deras brödernas burgare. De hade någon special burger. Och då körde de en svingod sås på den. Så den var dönder. Det här är jag ganska nöjd med. Så, tror vi är redo för burger. Lite smör bara. Slänger vi på den där. Här är min favorit smasher. Nej, men jag mår bra här i soffan. Det är en jävligt skön soffa måste jag ändå säga. Men nej, helt ärligt nu, jag såg ett par svarta handskar där. Och då vet man att då är det liksom nästan restaurangnivå. Det kanske många av er tänker, men vadå, man behöver inte använda handskar när man är på restaurang och ska börja. Nej, men jag tycker det ser proffsigt ut. Det ser coolt ut. Och sen såg jag den där chili cheesen. Jag vet inte om han har dem som side eller om han har dem på början. Vet du vad? Jag bryr mig inte. Det känns proffsigt. Det ser bra ut. Det luktar gott. Jag blir smart. Jag är hungrig. Hungrig som fan också. Okej, jäklar vilken yta. Ja. Och vad, den här är bara sajt, den här är så jävla flottig. Ja. Så jag tyckte det är fräscht med lite majs på sidan. All right. Lite amerikansk. Bricken känns också liksom. Ja, nej. Den är, alltså, jag tänkte ha mer sajt egentligen, jag tänkte ha pommes och grejer. Men sen sa en polare liksom, ja man har inte för mycket. Alltså för att nej. Det är början som räknas liksom. Ja men det är början som räknas. Ja. Och nu är jag intresserad, vad är det vi jobbar med här? Jag ser att det är inte den klassiska orangea cheddarosten. Vi har någon annan här liksom. Nej, det är vit vädde cheddar faktiskt. Ah, vitlager. Okay. Ja, den är nice faktiskt. Och sen, det är ganska simpel början. Alltså det är frittasen och chili cheese som kanske sticker ut. Ja, oh, du kör dem i början. Fan vad nice. Okej. Okay. Det är många som börjar göra det. Jag vet att Challes har sett. Så jag testade det en gång och det var dunder. Mm. Jag testade det. Burger Dudes började på brödernas. De körde friterad jalapeno. Ja, det var skitgott. Alltså. Det var riktigt nice. Det var alltså. Dunder. Så ja, det här kan bli grymt. Ja, men det här är ju... Jag tror jag aldrig käkat någon sån typ av burgare. Nej. Så det här blir något helt nytt. Och speciellt i den här serien. Så det här, du, jag ser fram emot det. Ja. Och det är en puck. En puck, en större puck. Ja. Jag körde på det i morse, jag tyckte det funkar alltså. Okej. Okay. Ja, men kör på du. Vi hugger in här, jag tror det här kan bli grymt. Martins bröd och grejer. Ja, nu kör vi. Oh my god, Martin. Det här. Crustet på... Känner jag ytan? Ah, ja. Wow! Var det bra eller? Ah, ja. Jäklar! Jag gillar det. Jag gillar det som fan. Okej. Okay. Det här var en smakbomb. Alltså alla saker som är på början. Mm. Det känns som att du har liksom bara dragit upp kraften på smakerna liksom. Ja. Så det är bara
Uff. Ja, det här var jävligt bra. Tack. Men de här då, det är liksom frittas kallas det. Ja. Ja, det är bara tunna potatisar. Ja, men jag har hört om det. Ja. Jag vet inte om jag har fått det på en början gång. Jo, kanske någon gång. Ja, det finns på några hakar så. Ja, det var riktigt nice. Ja. Jävlar vad gott det var. Det här var en grym börja. Ja, just. Men du har tagit lite inspiration från lite olika liksom. Ja, alltså jag var en sväng i USA i typ 11-12 månader. Då testade jag många burgare alltså, och så fick jag mycket inspiration där. Och sen har jag bara blivit besatt lite grann när jag har varit i Sverige. För jag tycker fan Sverige har ett av de bästa burgareutbuden. Eller hur? Att de, alltså Sverige är bra i burgare. Satan vad nice den här var. Jävlar. Får nästan en tår även om man ser den. Det är bara, det är helt sjukt. Ja men där gjorde du bra. Det är... Jag fattar, alltså det var ju som på bilderna liksom. Ja. Det var bättre, alltså det smakar ju bättre. Ja. Chili cheese i en burgare. Lite weird med funktar. Nej, det är så underskattat alltså. Ja. Skippa och lägg det på sidan. Tryck in det i början för fan, det där går hem. Ja, alltså det där lilla crustet som man får. Och lite hettan och bara extra osten där. Alltså det är så dunder alltså. Du får fan starta en vagn eller någonting. Alltså. Det här var ju sjukt. Ja. Nej men alltså, och polarna hade, de var helt hundra på att du skulle komma hem där. Ja, alltså jag, de tror att jag kommer vinna liksom. Men jag vet att det finns duktiga folk i Uppsala liksom. Sen har jag inte hållit på superlänge. Nej men grejen är, jag åker hem till 4 personer varje avsnitt. Ja. Nu har jag varit hos 3 innan. Ja. Nej, 2 innan. Ja. Så du är, det är en till efter det här. Ja. Men alltså, grejen är, jag tyckte förra grabbar jag var, alltså jag bara, shit, det här är bäst liksom. Men alltså, är den bättre den här? Den här är bättre. Jävlar vad sjukt den här var. Ni som kollar på det här, testa att göra något liknande alltså, för det här var stört alltså. Ja, får se vad den sista grabben bjuder på då. Det blir intressant. Ska jag testa den också eller? Men, alltid gott med majs alltså. Det kan vara nice att rate en majs liksom. Nu är jag ärlig och säger det här, men det här kan vara en av de bättre burgarna i seriens gång. Ja, tack. Det finns 2 stycken då. Ja. Som sticker ut extremt mycket. Och det är grabben i Gotland som var hos i somras. Var det han som hade den här sjuka utsikten där? Ja, exakt. Flippad ut. Och han ställde upp i SM, kom 3. Jag kom 4 då, så han vann. Och sen har han startat upp en burgarvagn efter det. Fan. Och det går fett bra för honom. Så han står i Visby och säljer burgaren efter det. Skitkul. Så han är liksom någonstans på toppen där liksom. Sen var jag sommaren innan det, så 2 år sedan nu i sommar. Han vann burgar-SM 2019. Fan. Den början var... Jag vet inte vad. Den hade kanske inte samma crust liksom och det där. Men den var liksom... Det var såna sjuka smaker. Det är du och de 2 alltså. Ja, tungt. Alltså ja, ärligt talat nu. Det här är sjukt. Ja, jävlar vilka alltså. Praise alltså. Ja, vad har du gjort med den här då? Bara smörat och saltat. Alltså. Okej. Okay. Simpelt. Det var inte gå och käka sån här rackare. Nej. Ja, men det här är ju nice. Det jävlar. Känns som sommar då alltså. Får man där som side i... Vad var du i USA, Miami? När jag var i San Francisco. Ja, alltså de hade dåligt i San Francisco. Ja. Men ja, många så här barbecue-hak, du vet. Och börjarna där är inte alltså närheten av Sverige tycker jag. Eller hur? Jag tycker inte det. Alltså, när jag var i New York. Alltså, ja. Jag bara, vad fan är det? Ja, det är inget speciellt. Nej, jag tackar och bokar. Ja. Det här var en... Ja, men tack själv. Wow. Wow. Ja, men jag är jävligt nöjd med Sampes reaktion där. Alltså, jag blev överväldigad av hans ord. Att han sa, även om han sa att jag var topp 3, men han sa väl någonting om de 2 bästa och jag var någonstans där. Så att, det är någonting i alla fall. Om jag hade kunnat gjort något bättre, kanske bättre sides, liksom någon nice dippa typ till majsen kanske. Fylla ut tallriken bara presentationsmässigt. Papper runt början, glömde jag. Skitsgrej liksom, men det hade gjort det bättre bara. Annars är jag fett nöjd alltså. Ja, jag kunde inte förvänta mig någon bättre respons från Sampa alltså. Skitnöjd. Alltså jag kepsar inte när jag säger att det här var alltså brutalt. Nej, alltså det var så mycket smaker och smakerna, det känns som att han hade liksom... Smakerna var på steroider, förstår ni vad jag menar? Det var inte bara en vanlig smak, det var inte bara, ja men det här var kött liksom. Han har tagit köttet och bara tryckt upp smaken i det, så det smakade så mycket. Alltså det var så, det här var sjukt gott. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Om någon restaurang ser det här och ni bara, fan vi måste ha en ny burgare som kommer gå hem liksom. Alltså jag fattar inte, det här, ingen kommer tycka det är äckligt. Det här var så jävla nice, jag säger det. Topp 5 bästa burgare i köket. By far, sjukt bra. Tack som fan, tack som fan. Ja, nej, men mina polare vill att du skulle köra den här. Vi brukar köra den ut på byggarna. Kolla vem som har starkast handleder. Okej. Och det är lite större hur det ser ut på videos. Både i bredd och längd. Okej. Alltså vi måste ta det här en gång. Jag har sagt det 1000 gånger innan. Jag är 1,83 lång. Du är ju typ lika lång som mig. Ja, 1,85. Men jag har gått på lite vikt nu så jag ser lite kortare ut. Jo, jag är 1,85.
What? Sitter ni lika långa? Jo, men det är lång alltså. Det är... Men, ja, du vet, jag gjorde en nytt pass bara för någon vecka sedan, eller typ en månad sedan. 1,83. Ja, jag kanske har krympt då. Ja, det har du nog gjort. Nej, men okej. Okay. Så, ja, men tack för det liksom. Ja. Men nu får vi se här hur... Nej, du tar bara den så greppar du tag och... Klämmer allt jag har. Allt du har alltså. Hur länge? Så länge du vill alltså. Så länge du orkar. Bara klämma sönder skiten. Men det är inte så här hur lång tid man gör som spelar roll. Nej, där kommer jag mäta den här max, vilken din maxnivå är, så kommer jag liksom spara dig. Okej, okay. Och nu måste jag starta om eller? Fan, nu vart jag nervös, nu kommer jag skitdåligt. 3, 2, 1. Klämma, kläm. Ja, det där är bra alltså. Det där är stabilt. Uff, är det? Ja, det är bra. Vad kommer du upp i då? Alltså jag tror jag har 75 som mest, men då har jag fan kört några många gånger. Jag tror första gången fick jag också 60. Sen blir man ju bättre och bättre. Jag har en sån här klämma hemma, du vet, sån här som man bara sitter och håller på med så här. Ja, men det höll jag på med när jag var typ 12 bass liksom, så det var länge sedan. Men jag antar att man kan det är en bra träningsgrej för det kanske. Ja, 100% alltså. Okej. Okay. Ja, jävlar alltså. All right, då var man svag. Ska jag köra? Ja, kör. Ska jag se vad jag får då, om jag capar eller inte. Oh my god! Och hela skiten vibrerar ju för fan, vad kom du upp i? 78 nu? Ja, du körde nytt PR alltså. Åh jävlar, nytt PR! Ja, ja. Sån här räcker, det får man... Koppa en. Ja, får man köpa en. Ja. Jävlar! Här har vi! Fan är det här alltså? Det här är en gåva från mig och Burger Store. Åh fan. Fan vad nice, här så har jag beställt grejer från. Nej, det har det. Jo, jag har right. Ett stekhäll. Okej. Okay. Som jag inte orkar köra med idag. Fan vad nice. Men där, det är lite en goodiebag, ska man kunna säga. Så det är lite allt möjligt. Ja, det står vad det är. Är det allt det där då? Ja, nej, men det är mycket grejer. Fan vad nice. Det är riktigt, det är smasher, stekbord, lock. Börja fickor, det är nice. Börja fickor. Det jag saknar ju. Ja, men det är nice grejer, de kepar, de tischar lite grejer, så ja. Det är... Ja, men tack som fan till Sampo och Burger Store. Ja, nej, det är inget problem. Men, nu är det så här. Mm. Är du bäst i avsnittet, då har jag en ännu större låda. Åh fan, nej. Då har jag en ännu större låda. Det här räcker gott och väl alltså. Ja, men det gör det. Ja, nej, men det... Alltså, absolut, jag hoppas ju på mera, men vi får ju se. Ja, men vi får se. Jag ska ju till en till nu. Ja. Och vi får se. I don't know. Han kanske gör något helt jävla galet liksom. Ja. Men ärligt, tack som fan. Tack mannen. För alltså den här början, jag säger det, den är sjuk. Ja. Alltså du får typ skriva till mig. Ja. Alltså lite recept och grejer. Kommer säkert vara någon som undrar. Kanske kan stå i beskrivningen någonting om någon vill göra den här början som kollar. Ja, nej, alltså det var länge sedan faktiskt jag gjorde en egen början hemma nu. Ja. Men den här alltså vill jag göra på riktigt. Alltså nästa gång jag ska göra en egen. Ja, men dunder. Så det var så bra liksom. Ja. Jag tackar så gott. Ja. Och du är med kingen. Nu ska vi hämta en grabb som heter Lukas och här vet jag inte så jättemycket. Jag har inte jättemycket information, men jag läste någonting om att han skulle vara en king. Vi är i central Uppsala. Det snöar. Det är helt jävla otroligt. Men vet du vad? Inget kan stoppa mig ifrån att käka lite burgare. Så Lukas, nu jävlar, rör till dig. Last one. Let's go. Ja, men tjena. Tjena mannen. Tackar. Tjena. Snygg musche. Detsamma, jag tog inspiration av dig. Ja, det är så. Den är, ja, är sinnessjuk. Men din är ju jävligt fin. Du kör ju liksom bara där. Ja, jo, jag får inte så mycket annat så det är... Okej. Okay. Det är därför. Ja, men jag gillar den alltså. Ja, men jag stiger väl på då. Ja, men... Jäklar, fan vad fräscht det var här. Här var det ju liksom... Ja, vi är hyfsat nyrenoverat så allt är inte helt fixat, men... Ja, jäklar. Jag gillar att det är liksom, det är alltid ett och samma rum liksom. Yes. Cool. All right, det här det händer alltså. Ja, det här det händer. Då har jag en fråga här. Kör på. Jag har varit hos tre personer nu. Ingen har grillat. Snälla sätt att jag grillar. Seriöst? Ja, 100%. Det är grill. Det är lite taskigt väder, men vi försöker. Det finns ingenting som heter grillväder och det måste folket börja lära sig. Det finns endast grillväder. Det finns endast grillväder. Där har vi det. Ja, men jag ser det, är ju... Det är Weben. Ja, det är Weben som står där ute. Ja, det är kol och allt möjligt. Vi kan försöka komma ut här då. Ja, det här är ju en jävligt balljävel. Ja, en gammal klassiker. En performer. Ja, den här kan perform. Ja, den kan göra det va? Ja. All right. Det är briketter vi kör idag faktiskt. Ja, okej. Snyggt. Och det är lite grejer här under sig också. Vad är det, ett stekbord och jag fick låna av min polare en liten platta som man kan smasha rätt på. Just det, en sån avlång räcker. Ja, precis. Vad, utan att nämna för mycket, vad sker liksom idag liksom? Jag vill inte veta allt i detalj liksom, men... Nej, nu är du här så då måste man göra lite show. Okay. Så jag har malt lite eget. Kan inte säga exakt vad det är, men det får reda på sen. Vad sa du? Eget? Jag malt lite eget. Okej. Okay. Så det är tyvärr inget du har quickscopat själv, men... Nej. Det är, ja. Det är inte en färdig maxsås.
Nej, verkligen inte. Okej, okay, det är bra. Det känns som att vi har lämnat det stadiet lite här nu. Alltså det var lite 2020 vibes liksom. Det var lite där man startade, men sen har man... Man börjar med maxdressingen och la på två, kanske tre eller fyra ICA-ostar och man trodde man var bra liksom. Du, det ska bli nice som fan. Vi har en katt som gömmer sig där under. Ja, det är boss. Han är lite skraj kanske. Okay. Sen har vi en till någonstans som kanske är livrädd. All right. Men jag går och leker lite med katterna så länge så får du göra en schysst burgare. Ja. Så kör hårt, kör hårt. Tja, Lukas heter jag, 21 år, bor i Knivsta, strax utanför Uppsala. Gillar det mesta livet, men burgare är någonting jag har väldigt nära hjärtat. Så jag hoppas att jag kommer kunna bjuda Sampe på någonting han verkligen kommer tycka om och aldrig glömma. Då har vi köpt briochebröd, faktiskt det bästa jag kunde få tag på. Körde först här frisk och allt möjligt, men nu har man liksom upgradat till det här. Sen här har jag gjort lite grejer, preppat. Så ska se, här har vi en sås som kommer vara dunder. En stor jävel här med lite färs som jag malde här för någon timme sen. Som vi ska fixa till fina bollar och sen puckar. Lite annat schysst tillbehör som kommer sitta fint på den här början. Nu har ju snön börjat komma. Jag var lite rädd att det skulle förstöra. Men som sagt, det finns ju bara grillväder. Så vi ska nog testa och börja starta grillen helt enkelt. Köp lite kol här. Eller briketter faktiskt. Tycker att det får en trevlig glödbädd med briketter. Så det ska vi köra på. Och sen den här rackan. Det här är en sjuk grillstartare. Lite silvertejp. Ja, har hållit i 20 år, vad jag vet. Lite taskigt väder, men det ska nog gå skitbra ändå, tror jag. Brukar jag börja med gaffeln och få in den liksom under kolen, så innan man häller på så är det... Fortfarande lite varm från min frukostmacka, känner jag. Frukostburgaren. Stoppar in den så kommer den liksom själv få fart på det hela. Sen på med briketterna. Något sånt där. Sen kan vi gå in och börja med det andra helt enkelt. Jag ska ta händerna först, ser jag. Handhygien är alltid viktigt. Men då tänkte jag börja med en av lökarna. Jag ska karamellisera två sorters lök faktiskt istället för en som många gör. Och jag har då valt rödlök och schalottenlök faktiskt. Testa lite annat, få lite en annan arom och sötma på det hela. Så det tänkte jag börja med. Den här rackan, den kan man göra vad som helst med. Då bara lägger man en bit så här. Sen är det bara pressad. Vi kör så här. Så där. Ska vi se. Räcker ju gott och väl till några burgare. Så då slänger man det på pannan. Brukar köra ganska lång tid, så därför börjar vi med det. Och med en lite lägre temp då. Sen ska jag hämta lite grejer ur kylen. Då när jag brukar karamellisera lök så har jag alltid två baser. Och sen brukar jag göra en liten touch på det. Eller egentligen tre baser om man räknar med löken. Så lök, smör, lite socker. Och sen brukar jag köra en dryck av lite olika karaktär. Så jag har testat det mesta med grabbarna och nu har jag tänkt testa något helt annat helt enkelt. Nu tänkte jag testa med Jäger faktiskt. Ska se om det får den här lilla krispiga, lite extra karaktär, en lite sötare lök kanske. Sen brukar jag alltid ha lite rapsstekolja då, som ska försöka förhindra att smöret eventuellt ska kunna brännas. Ja, nu ska det här helt enkelt få gosa till sig under tiden vi fixar med allt annat, så kommer det bli väldigt gott. Ska hämta Jägen också, tänkte jag. Då har vi hämtat den här rackan. Man vill inte ta för mycket dock, för då kan det liksom ta över. Man vill inte att det, alltså hela början ska smaka Jäger. Så jag brukar bara köra lite för att få lite. Och nu börjar det lukta gott här, känner jag. Nu ska det helt enkelt bara få gosa till sig under tiden vi fixar med resten. Jag blev så jävla glad när jag gled in hit. Vet du varför? Jag hörde ordet grill. Grill. Ja, men där kände jag direkt att vi har hamnat på ett bra ställe liksom. Och sen, nu precis, så gled rackaren in här och öppnade något kylskåp och tog ut en Jägerflaska. Jag har ingen aning vad han har tänkt att spöka med den i början, eller en sås, eller
eller om han försöker få mig full. En burgare med en alkoholhalt på en 30%, vad vet jag. Intressant, jag tänkte köra bil hem sen fast jag kanske får vandra, I don't know. Men det här blir intressant, både jägen och grillen tillsammans. Det känns ju som en otroligt rolig kombination. Så vi får se vart det här leder någonstans. Så här står jag och förbereder lite, så då har jag även lagt på hela pepparkorn här som jag har tänkt rosta på den här söta lilla stekpannan. Högrev cirka 70% från Uppland, och sen har jag fått tag på hängmörad entrecôte som är typ 20% av i den här smeten då, för att få fram lite extra smak på puckarna, och även lite talg som då är liksom fett från nötdjur. Som bidrar med väldigt mycket smak och saftigheten till burgarna. Så då har jag gjort en egen sås här, en dressing. Som då är en gurkmajonnäs faktiskt. Med smak av, tagit i lite färsk jalapeno i den. Och även ugnsbakad vitlök. Så det är ingen färdig maxsås som Sampe sa att han inte ville ha. Sen ostval har vi väddös. Faktiskt den bästa jag har testat. Som är då en färdig burgarost. Men sen har jag även köpt i Delin där då. En grottlagrad gruyère heter den. Så en liten, ja, liten finare ost då. Med mycket smak och fyllighet. Så jag tänkte hyvla på och lägga. Och sen har vi även lagt in silverlök. Om vi lyckas upp den här. Så där, där har den legat och gottat sig i ett, två, tre lag. Med även lite vitvinsvinäger. Som får fram en härlig syra till början. Börjar gotta till sig. Börjar se väldigt trevligt ut faktiskt tycker jag. Hoppas det smakar bra. Peppan här tar vi av värmen nu. För den börjar bli bränd annars. Det vill vi inte. Sen har jag tänkt mortla den faktiskt i den här rackan. Som att man liksom krossar den då. Slipper man få hela pepparkorn i munnen. Så vi kör ner den här. Ja, något sånt där. Kanske lite till kör vi. Så vi kör in lite i såsen. Jag hade smakat på den och det var någonting som fattades. Så vi kör in lite extra. Höftar in lite så här. Jag har redan tagit i peppar i den, men kör in lite extra nu för jag tyckte att den behövde det för att få nå upp sin fulla potential. Vi har ju de här fina bröden här. De här finns ju även med sesamfrön på, men jag valde att köra utan idag. Jag brukar köra med sesam för det mesta nu på sistone, jag tycker de är väldigt fina. Men då tänkte jag, nej, nu kör vi något annat. Så vi kör utan frön då helt enkelt. Yes, då har jag tänkt rosta de här bröden då. Så det brukar jag göra. Jag gillar att göra det på en lite längre tid faktiskt än många kanske gör. Och lite lägre temperatur då och med smör så blir det så här brynt smörsmak på det hela. Så ser vi ju löken också börjar forma till sig lite. Men ja, nu när det börjar få lite hetta på pannan så kan man lägga på de här. De här vill jag inte heller råka mosa till för mycket för jag tycker det är fint när de är så här fluffiga. Som de här briochebröden här. Johnnys sötstark funkar alltid till allt. Så det kommer vi lägga på ena sidan av pucken då och så kommer det få brännas in i köttet. Jag har faktiskt inte testat med Johnnys. Har gjort mig lite grövre, men nu gör vi Johnnys bara för det är liksom en favorit. Sen mitt smash igen som jag hade önskat mig en julklapp och faktiskt fick. Så det är jag väldigt tacksam för. Funkar svinbra. Uff, det är en fin yta. Hoppas den här inte är bränd. Nej, suveränt. De här rackarna, de är gyllande och goa. Nu tycker jag att vi ska gå ut till grillen och checka den helt enkelt. Så där kommer jag med det här till att börja med. Jag tänker nog att jag bygger burgaren här ute också så blir det typ sommarkänsla nästan. Stå ute och bygga burgare. Kommer vi ut med lite sallad som jag glömde prata om tidigare. Som då är en vanlig kruksallad då. Tog de stora fina bladen och la dem i lite kallt vatten. Jag tog fram de här så jag skulle liksom tänka om jag skulle lägga på lite jalapeno. Det är ju lite jalapeno under såsen. Men den kanske inte är, det kanske inte är tillräckligt enkelt. Sen tänker jag om jag antingen ska lägga på fyra stycken.
på, sprida ut på början eventuellt, eller om jag ska hacka dem och göra det, eller mer, alltså mindre, mer bitar då. Men det här kanske blir bra. Så, nu har ju löken stått här och gosat till sig ett bra tag. Tycker att den börjar se mjuk och färdig ut. Så vi tar ut den. Något sånt där tar vi ut. Så där, då har vi det sista på bordet. Så då är vi helt enkelt förberedda och redo för att köra. Ja, jag hade gjort rent den här gjutjärnspannan lite grann. Så jag tänker att jag ska smörja in den lite. Så inte allt fastnar. Ja, så här händer det grejer. Yes, håller på att förbereda. Okej, oh my god, vad vilken fin yta på brödet. Ja, men visst, jag blev väldigt nöjd faktiskt. Ja, den där ska jag inte bort. All right. Många brukar liksom rosta den direkt och nästan bränna den. Ja, nej, men det är det. Jag, Simon Kaffe lärde mig det där faktiskt bara för inte så länge sedan alls när jag var i Göteborg då. All och right. du har ju fått till en exakt sån där yta liksom, snyggt. Ja, men... Väddeost. Yes, och sen har vi lite ost från, från Schweiz då. Grott lagrad Gruyère heter det. Så det är en smakrik jävel helt enkelt. Ja, det är okay. Min favorit faktiskt och jag jobbar lite med ost där, så jag tycker den är väldigt schysst. Ja, nej, men det är nog. Vad har vi där? Ja, men där har vi då schalottenlök och rödlök som vi har karamelliserat i massa smör, jäger och lite socker. Ja, det är här jägern är. Yes. Så jag kommer bli full på den här raken. Ja, men alkoholen försvinner ju, men okej, all right. Man kan ju hoppas. Ja, men verkligen. Det var kul att bli lite lullig liksom. Ja, men precis. Men okej, okay, är det dags att smasha den eller? Ja. Får jag kolla på eller? Det får du göra. Åh oh, shit. Jävlar. Nu har jag fått en fin temperatur här på glöden. Man hör ju när snön ramlar på plattan då att det försvinner direkt. Då när vi ska smasha så ser jag nu att det verkar ha runnit bort lite. Så jag tar på lite till. Trots att det är mycket fett i början så vill jag ändå inte att den ska fastna. Så då lägger vi på de här rackarna då. Kör en i taget tänker jag. Så brukar jag smasha då en längre tid. Så jag håller kvar den här ett tag. Hoppas att den smakar. Alltså den ser ju otroligt, otroligt fin ut. Jag vill jättegärna höra, vad är på början? Botten då, så har vi smörstekt brödet. Så la vi på min egengjorda sås då. Så det är en gurkmajonnäs med jalapeno och ugnsbakad vitlök. På det är ett salladsblad, mest för färgen och liksom... Så att veganerna ska kunna tycka om den också lite ja, grann. Ja, men lite så. Det funkar ju även bra att det ska hålla upp den karamelliserade löken. Så inte den håller på att kladda ner brödet för mycket. All right. Som ligger då på salladsbladen. Och då är det schalottenlök och rödlök som jag karamelliserade i jäger och lite så mycket smör då, som vi sa. Sen är det dubbelpuck. Längst ner har vi pucken med den här gruyèreosten då. Den är smakrik och trevlig. Sen på det har vi vädda, en fin och väldigt god ost. Ja, den är fin. Den är otroligt fin. Man äter ju lite med ögat. Ja, men det gör man. Absolut. Men den är god också, så det är inget problem. Och sen då på inlagd eller picklad silverlök då. Och på toppen har vi även lite majo då. All right. Så du får hugga in. Nu har börjat bli lite kall här, men den har ju stått ute där och då är ju kört. Men det är inget problem. Jag antar att den är varm alltså i mitten här, så det är alltså, bra lite. Så nu, jag är fett taggad på det här. Vi kör. Den ser ju otroligt vacker ut, det måste man ju verkligen säga. Oh, wow. Var det något eller? Ja, det här var något. Vilka jävla smaker du? Ja. Jäklar!
Jag var rädd att det skulle vara lite väl mycket av allting. Men man tycker om att maten ska smaka liksom. Mm. Det här var riktigt nice. Jäklar, ja. Men du jobbar ju inom, vad sa du, inom chark eller? Ja, precis. Jag jobbar på Ica då, i charken och lite allt möjligt. Så ja, lite kött och fisk och ost framförallt tycker jag. Så det kan du bra liksom? Ja, jag testade fram lite ostar nu igår på jobbet då. Mm. Tog jag ut den så jag tänker det här ska vara bäst på början. Mm. Så det är faktiskt första gången jag testar det, inte smakat det själv. Så du får nog säga vad du tycker. Nej, så det här var alla smaker grejer som du nämnde innan, jag känner allting. Mm. Och det är, de gifter sig fint med varandra. Ja, men kul att höra. Mm. Alltså den här var, där kom en jalapeno och hetta till stämningen lite. Nej, men det var, jag var på några sådana, jag tänkte det kan vara en trevlig överraskning liksom. Mm, det var. Jägen där. Du hatar inte jägare. Jag hatar inte jägare och jag hatar inte burgare. Så varför inte kombinera dem? Lite så. Ja. Det där var riktigt bra. Alltså riktigt, riktigt bra. Jag gillar det som fan alltså. Jonnys sötstarka här. Han är med någonstans i bilden också. Han ligger väldigt gott och sig i köttet där va? Kanske inte blev jättemycket smak. Det är lite mild senap. Mm. Det var lite det jag hade testat senapsteka förut. Så jag tror jag att milt för att testa. Jag tror faktiskt jag har senapstekt en gång med Jonnys sötstarka. Men vad fan, det här var inget bra. Okej. Det ska man inte göra. För när man, alltså så här, finns inga regler. Men när man senapsteker så kör man väldigt ofta, eller typ alltid, yellow mustard. Ja, precis. Den här är ju liksom, det här är typ en korv. Senap egentligen, men jag tycker Jonny är gott så du kan vara lugn. Ja, det tycker jag också. Det är riktigt bra, jag gillar det som fan. Det här bara, det ska du ha. Jävlar, folk är duktiga i det här avsnittet. På riktigt nu. Jag tänker, alltså förra grabben och grabben innan, alltså det har varit jävligt bra folk alltså. Ah. Så Uppsala län, de levererar alltså. Ja, jag ska fundera lite nästa. Mm. Ja, vi återkommer. Ja, då har Sampe fått smaka på början då och ja, han verkade tycka om den i alla fall. Så det är ju kul att höra, det värmer ju. Jag tyckte kunde gått bättre. Och den största liksom, köttet som jag letade efter, jag ringde runt i 4-5 butiker, fick inte tag på det. Det var liksom bristat överallt. Så jag fick komma på ett litet annat recept. Jag hade räknat lite matte så här, hur jag skulle fördela den bästa burgarsmeten då, eller ja, färsen. Men jag fick köra plan B helt enkelt och det verkade funka ändå. Hoppas att han tyckte om det helt enkelt. Ja, nej, men här sitter jag med benen i kors och har precis käkat en väldigt trevlig burgare. Jag måste säga det igen, folk har varit väldigt duktiga i det avsnittet. Jag gillar alla smaker på den början, den var på riktigt jättenice. Ja, fan alltså. Det är svårt. Alltså grejen är, den här burgaren och burgaren innan, de var väldigt olika. Den här hade kanske, alltså det är svårt nu. Det är väldigt svårt. Fan alltså. Fan vad gott det är med burgare. Helvete. Jag är beroende av skiten. Jag måste gå på diet snart. Nej. Jag får komma tillbaka helt enkelt. Det är... Tja. Här har vi en liten gåva. Från mig och Burger Store faktiskt. Nej, skämtar du? Så det här är... Det är din fin box helt enkelt. Tack så jättemycket. Nej men inga problem. Det är tungt men det... Ja, nej, men där har du fina där grejer. Har du grejer. Jag såg att du hade en egen smasher nu och så vidare. Vem vet, du kanske vill ha en till. Ja. Du har ett schysst stekbord, du lånade polaren så. Ja, precis. Nu har du ett eget. Perfekt. Ett större. Shit. Bättre också. Så det är lite andra grejer också. Lite burgarfickor, en skrapare. Så du kan få, du vet, ta med dig hela stekytan från köttet liksom och bara flippa den så blir det helt magiskt liksom. Det är ju bästa presenten alltså. Ja, det är så. Ja, det är kul. Så, nej men wow. Dunder. Och med samband med det så vill jag tacka för att jag fick komma över hit. Ja, det var... kul att ni var här. Ja, nej men alltså, tack som fan, det var asbra käk. Så ska jag lägga en fundering över hur vi gör här. Måste ju bli en winner liksom. Men jag hör av mig. Ja, gör det. Jag hör av mig. Så tackar jag som fan. Kul att höra er. Ha det bra. Ja, mina damer och herrar. Nu har vi varit lite överallt här i Uppsala län. Vi har ju käkat både det ena och det andra så att säga. Och jag tror faktiskt jag har kommit fram till en vinnare helt enkelt. En välförtjänt vinnare. Så jag tänker att jag ska inte stå här allt för länge och glassa av den otroliga solen och den fina staden. Så jag behöver väl traska mot vinnaren och lämna över det stora priset så att säga. Häng med! Tjena! Tjena, mannen! Tjena, jag är tillbaka! Shit. Back on the track! Ja, jävlar! Vinnaren! Ja, är det så? Det är så! Fy fan, jag tänkte nästan det alltså. Ja, det är, jävlar! Ja, men det är kaxigt och det är bra alltså. Ja. Hallå där!
Här kommer jag med värsta lådan igen. Shit alltså. Du var bäst. Fan vad nice. Grattis. Det var, jag var som grabb nu precis innan. Ja. Jävligt duktig snubbe. Mm. Så absolut, om du ser på det här. Den var sjukt bra. Men din var alltså, det var riktigt klass alltså. Men fan, jag vet inte vad som är det. Ska vi öppna upp och kolla? Ja, gör det. Det är bara att plocka ut. Vi kör. Okej, men det verkar vara ett stekbord, lock, smasher, skrapa, okej. Men jag tror, det kan vara så att det är samma grejer, men att det är bara större grejer. Ja, det är nice. Men alltså fan, brukar du grilla någonting? Ja, vi kommer ju köra mycket sommar alltså. Ja. Det kommer vi göra. Ja, men okej. Vi börjar med en tisha. Tunder. Kul med en tisha. Ja, verkligen. Två kepor. Tunder. En till tisha. Nice. Okej, jag ut dem att det är grabbarna. Ännu fler burjafickor. Ja, de här är dunder. Och sen har vi ett sånt här lock. Nej, det var alltså. Aj! Min tå! Aj! Vi skiter i det. Ett nice. Lock. Ja. Tre smashers. Jävlar! Så nu... Shit alltså. Ja, du kan ju ge en till polan om du vill det. Fan, nu är jag kittad alltså. Om de ska liksom bli fyra proffs. Fyra liksom. Smashers totalt. Åh jävlar, vilket sekbord! Jävlar! Ja, nu jäklar och grejer alltså. Den som du fick förut, den lilla varianten, den har jag hemma. Den här vill jag också. Den här är ju dunder alltså. Ja, och sen har du ju... Sen här fick du innan också. En skrapa. För dunderytan. Men du hade väl kanske en sån idag? Alltså den är ganska tjock, jag behöver någon sån här. Ja, tack som fan alltså. Det är ju jävligt tacksamt alltså. Jag trodde inte... Jo. Alltså imorse när jag smakar på fan, den här är bra alltså. Ja. Fanta kommer gilla den. Ja. Jag tänkte det. Och så tänkte jag också, det finns bra folk här alltså. Får se på videon sen. Ja, men det blir intressant. Du gjorde det jävligt bra. Aha, så tack. Återigen, grattis tack. Och nu har du schyssta prylar här. Ja, verkligen. Du är mer kittad än vad jag är med. Liksom. Jag har inte sett någon annan som får så här mycket... Nej, men det är Burger Store. Det är Burger Store man ska tacka. Ja. Så det är Burger Store då. Ja, verkligen. Där har de dundergrejer. Ja, varsågod. Jag kanske kommer tillbaka, eller så är det jag som bjuder dig nästa gång. Ja, hoppas. All right, allihopa. Där har vi käkat klart burgare för det här avsnittet. Uppsala, ni levererade jävligt bra. Jag måste bara säga det. Och stort tack till Burger Store som var med och sponsrade den här videon. Och kom ihåg att rabattkoden Sampe ger dig 25% rabatt på stekbord, smashers och kit för burgare till grillen. Allt möjligt. In på Burger Store, tror mig. De har allting när det kommer till grill och pizzaugnar. Ni fattar. Bara in. Spana in sidan, vi tar länk i beskrivningen. Tusen tack till er som har kollat och kommentera vilket län jag ska till i nästa avsnitt. Jag är taggad på det här, jag är taggad. Tre län till och sen är det dags för en final. Tack så mycket, ha det bra.